Ja, nu står vi mitt i Hallonbergsparken på invigningen och vi har gjort ett fantastiskt jobb här och ett engagemang som har varit otroligt från alla inblandade förvaltarna, allt från våran drift till kommunikation. Vi har linbanan här som engagerar, vi har otroligt många slag av lekutrustning, men sen har vi ju väldigt aktivitet i det här hörnet där borta där vi ser det pågår en fotbollsmatch, och det var ju det som var tanken med det här projektet från början, att engagera. Att människor fick den här platsen. Aktivitet helt enkelt. Och nu ser vi, det är bara att titta ut här idag, det är full aktivitet i hela parken. Se vad det blir för färg. Här. Jag har en låsa med blå och det blir svart. Nej, det är grön. Det blir blå. Försiktigt. Jag har mer färger. Hallå! Hej du blå! Jag vet inte hur man ser! Vilken? Ja, det är ju jättekul att idag ha fått inviga Hallonbergsparken, en samlings- och mötesplats för alla. Och vi hade naturligtvis hoppats på en stor invigningsfest, men i dagsläget får vi göra en film istället. Och jag ser fram emot många besök i parken, för jag tror att det finns någonting för alla tycke och smak, så välkomna!